Vad ska du kasta på då? Björken. Det kommer jag aldrig på. Men principen alltså. Det är det. It's not finished yet. Nu duckar ni. Det funkar bra i det här. Order kill. Men det finns mer. Hela skogen full säng. Ja, så har vi en. Det var så smalt den här poppa. Den ska haft alltså. Inte världens snyggaste, men det kommer fungera. Nu kan du göra, kan jag filma dig med din kamera. Du trycker man play på den här jäveln? Ja, den är på. Du vet roten, vad heter det? Om man drar åt och så då, och så bara drar man under, då den blir ju styv sen. Ja, men jag gör jag inte bara. Filmar du fortfarande? Ja, för fan, dra ut på grejerna från det. Ja, men vrid på den där också. Han gör det. Ska jag snurra på den? Jag snurrar på pinnen istället. Men du, här är det ju fitt. Här är det en gata. Ja. Håller den? Ja, för fan. Vad ska sätta den då? Där. Ja, hit. Ja. Kasta den hit då. Tryck på röda knappen och upp bak till. Aha. Men kör du på band? Ja, det blir bättre kvalitet då. Det har varit lite mycket rötter på kroken bak. Det satt lite dåligt. Ja, det gjorde det. Justeringsgrejer, adjustments. Det var lite svårt att få fjädrarna lite stora. Gnäll. Gå ut så på hygget här och kasta långt ut på helvete. Ja, det kommer säkert funka dock. Det är vägen högt upp. He's alive!